Jag heter Stefan Johansson och jag delar min tid med att vara på ett ställe som heter Funka. När jag är på Funka så är jag expert på tillgänglighet och då hjälper jag ibland till exempel myndigheter att reda ut hur ska man ta sig runt i den här, bland de här pilarna som Hans visade. Olika regelverk och olika lagstiftningar och olika grupper som håller på och sådär. Så jag är expert på tillgänglighet och har jobbat med det sen början på 1990-talet, innan internet. Innan tillgängligheten blev digital så har jag hållit på med tillgänglighetsfrågor. Och sen en tid tillbaka så är jag också forskare på KTH på deltid. Så mitt forskningsområde är tillgänglighet, den digitala tillgängligheten för personer som har psykiska eller kognitiva funktionsnedsättningar. Det område av tillgänglighet kan man väl säga i samhället där vi vet minst om hur man egentligen gör. Ganska många av de andra sakerna som vi pratar om här, det har vi en idé om hur vi ska göra. Hur gör vi saker tillgängligt för människor med olika funktionsnedsättningar? Där är problemet att vi inte gör det. Vi gör inte tillräckligt med teckenspråkigt material, men vi vet ju hur vi skulle kunna göra det, till exempel. Eller vi vet hur vi gör webbsidor tillgängliga för den som inte ser någonting eller den som ser dåligt. Vi vet hur vi gör, men vi kanske inte alltid gör det. Men på det kognitiva och psykiska området så vet vi inte riktigt vad är tillgänglighet då och vad är tillgänglighet när vi tänker på den digitala världen. Så jag tänkte prata lite om det en stund nu. Jag tänker prata om de här mystiska VCAG. Flera personer har pratat om det. Så jag tänkte vi kan ta en liten genomgång av vad det är för någonting. Och så tänkte jag prata lite om vad ser jag då som forskare när jag tittar på de här lite nya kraven eller nya behoven av tillgänglighet som växer fram. Och då pratar vi, det här rummet är det digitala rummet och det där rummet är den byggda miljön. Men det är också så att det som händer nu är ju att det här växer ihop. Det här såg jag på, jag var på en konferens i Tyskland för inte så länge sedan och träffade forskare. De håller på med digital graffiti. Man klottrar på kulturarv. Fast på ett sätt som kanske de som förvaltar kulturarvet tycker är okej. För det finns ju inget klotter på den här byggnaden, utan det visualiseras på en skärm eller projiceras på något mystiskt sätt. Och det här är också forskning, precis som Kirre pratade om tidigare. Man forskar, då löser man kanske inte alla tillgänglighetsproblem i ett forskningsprojekt, utan man försöker titta på specifika problem och se kan vi lösa dem då. Och det här, idén med det här projektet är att man skulle kunna jobba med digital graffiti. Så vi klottrar fast inte på riktigt. Och då är frågan, vad är det? Pratar vi den digitala världen nu eller den byggda miljön? Ja, vi pratar båda samtidigt. Och det kommer att bli mer och mer på det sättet. Vi kommer att ha svårt att skilja på vad som är det ena eller andra. Därför att det går ihop och vi använder det helt omedvetet. Samtidigt så är vi i den digitala och den fysiska världen. Och det börjar till och med blir så att det spelar kanske inte så stor roll om jag är på det ena stället eller det andra. Utan det är ju vad jag vill göra som spelar roll. Och då använder jag både fysiska saker och digitala saker samtidigt. Och då, om jag tycker att det här var ett bra sätt att klottra och om jag kan lämna mitt märke på den här byggnaden och om den finns kvar så att någon annan kan hitta den. För det är väl det som är kul med att märka saker. Med att säga att jag var här. Det blir ju roligt om någon annan ser att jag var där, eller om jag möjligen kommer tillbaks och ser att, för det är det som står på den här byggnaden, ja, I was here. Och det heter det forskningsprojektet, så det är två forskare som håller på och ser, skulle man kunna använda den digitala världen på det sättet då? Och då kanske man löser flera problem samtidigt. Dels blir det kanske mindre klotter på historiskt viktiga byggnader, men sen kan fler människor ta del av och klottra eller göra sitt eget klotter. Det är svårt kanske att komma fram till de här byggnaden. Om jag nu är lagd åt det hållet så kan det vara svårt att faktiskt klottra på dem. Och det finns människor som blir ledsna om jag gör det. Men här kan man ha svårt att se någon som skulle bli direkt ledsen om jag kunde göra på det här viset. Så man märker alltså upp eller taggar upp. Det är en sak som vi håller på med i alla möjliga sammanhang. Vi märker saker digitalt och så kan vi koppla det till en plats till exempel. Eller till en byggnad eller en del av en byggnad. Man kan väl fundera då på vem som kan ha problem med digital tillgänglighet. Känner ni igen den här webbplatsen som ligger bakom de här prickarna? Det är SF Bio. Går ni på bio?
Men den är ju helt nedklottrad av prickar. Och vad är det för prickar? Jo, det är prickar från ett forskningsprojekt som jag håller på med. Där har vi en utrustning som mäter ögonfixeringar. Var stannar en människas öga tillräckligt länge för att den här utrustningen ska uppfatta det som en fixering? Jag har en person då som heter Frida som är med i projektet. Hon gör 700 ögonfixeringar innan hon klickar första gången. Frida hon har autism. Och där verkar det vara någonting som gör att om man har den typen av nedsättningar så tar man in nästan all information. Det är så hon beskriver det. Hon måste titta på allting. Och här tittar hon så många gånger. Hon tittar 700 gånger på någonting tillräckligt länge för att min mätutrustning ska identifiera det som en ögonfixering. Sen gör hon sitt första klick. Och det hon har fått i uppgift att göra det är att leta på en biograf som visar filmen Monica Zeta. Det är en jätteenkel uppgift. Hur enkelt som helst. Men det tar 700 ögonfixeringar innan hon bestämmer sig för vad hon ska klicka på. Och sen kommer hon till en ny sida som ser nästan likadan ut. Så då blir det 700 ögonfixeringar igen. Och så säger Frida, efter ett tag blir jag väldigt trött. Det här förbrukar väldigt mycket energi. Att min hjärna ska hålla på och tolka intryck. För det är vad den gör. Tolka, tolka, tolka. Ta in. Och så till slut bestämma sig för vad ska jag klicka på. Det är ganska jobbigt. Vad som stör här och som inte vi ser i bilden, för det är bara prickar där. Det är högst upp på sidan så startar en reklamfilm automatiskt när man kommer in på sidan. Så varje gång någonting rör sig eller låter i den filmrutan så måste hennes ögon dit och titta. De fastnar liksom där. Ni ser att den där ytan har liksom sugit in hennes blick och så är hon där och tittar och tittar och tittar. Och det var tyvärr då inte reklamfilmen för Monica Zeta som råkade ligga där, utan det var en annan film. Så det löste inte uppgiften för henne att hela tiden titta på den uppgiften. Och då tänkte vi, ja men det här, så här kanske det är på varenda webbplats. Vi kanske inte kan göra någonting åt att människor som har den typen av funktionsnedsättning måste titta väldigt många gånger innan de klickar. Så då var vi med och utvecklade en ny webbplats. Det finns en ny webbplats som heter Hallå Konsument, om ni har tittat på den. Konsumentverket fick ett regeringsuppdrag att bygga en konsumentupplysning på nätet. Vi var med, Frida och andra personer som har kognitiva svårigheter, var med i hela den processen. Och så gjorde vi om den här undersökningen och så sa vi då, för där kan man inte hitta bioföreställningar, men vi sa, ja men om du ska leta reda på en sida som handlar om information om hur man betalar räkningar. Det var uppgiften. Vi tyckte den var ungefär lika svår som Monica Zeta-uppgiften. Och då får vi ner det till 30 fixeringar innan hon gör sitt första klick. Alltså kan design påverka hur mycket energi som vi konsumerar för att liksom ta in information via ett gränssnitt. Vi tycker att det antyder att det finns ett bevis här. Nu kan man säga att en person är inte tillräcklig för att fatta beslut om det. Så vi har låtit ganska många personer göra de här båda testerna nu då, och då kan vi säga att det finns bara en grupp personer hittills som vi har sett som inte får ner antalet ögonfixeringar särskilt mycket när vi jämför. Vad ligger genomsnittet, frågar du? Just det. Den ligger på kanske 100 någonstans, eller 80 eller någonstans sådär. Och det beror på, i en vanlig undersökning, då hade man nästan tagit bort Frida som en sån här statistisk outlier. Hon var så extrem så vi hade inte ens tagit med henne, hade vi nog tänkt. Hon är så väldigt konstigt, så det måste vara något fel. Sådär. Men vi får ner alla grupper vi tittar på. Det är lite olika med olika individer, men nästan alla individer som gör båda så har vi färre ögonfixeringar på den här Hallå Konsument än när de tittar på SF. Men sen ligger det väldigt individuellt. Så jag vet inte om snittet ens är intressant. Jag ser ju skillnaden mellan A och B snarare för samma individ är intressant. Kan vi designa för att spara energi så uppstår den här energibesparingen hos alla. Men olika grad. Och för Frida är det en extrem skillnad. Att slippa 670 ögonfixeringar. Det sparar rätt mycket kraft.
vi leker med termen en enhet energi och så pratar vi nu om, men hur mycket energi förbrukade vi nu här då? För vi har börjat upptäcka att det där är en av anledningarna till att det går fel ganska ofta när folk gör saker på webben. Det är att man inte orkar. Liksom koncentrationen, koncentrationsförmågan tar slut. Plötsligt minns jag nästan inte ens varför jag började göra någonting. Eller jag orkar inte igenom en process. Jag kan inte publicera det här jag tänkte göra på den här webbplatsen. För jag orkar inte igenom och trycka på OK-knappen. Eller köpa biljetten. Eller vad det nu är. Så här har vi börjat laborera med. Och vilken grupp är det som vi inte får den här effekten? Vågar någon gissa? Personer som har dyslexi får vi inte samma effekt. De har faktiskt lite fler ögonfixeringar på. Och det kan ni ju kanske ana när ni tänker att det är väldigt mycket text på den här sidan. Och det finns inga människor jag känner som läser så mycket som de som har dyslexi. De läser ju precis allt innan de bestämmer sig för vad de ska göra. För att man vet att man är kanske dålig på det och då är man noga med att försöka göra rätt. Så där har jag lite fler ögonfixeringar för den gruppen och färre på SF som ju är mer bildbaserad. Och då kan man tänka sig att det kan finnas andra personer, det kan vara individuella skillnader här. Men det här är ett sätt att mäta tillgänglighet som man traditionellt inte gör och som ni inte hittar någonting av i de här WCAG 2.0, att det här skulle ha med tillgänglighet att göra. Men det anser jag att det har. Vi kanske kan mäta hur mycket kraft det tar att göra någonting i den digitala världen på det här sättet. Ja, vi ser ju, och det här ser vi på många användartester. Vad gör folk på en webbsida, särskilt på en startsida? Jo, det är att de tittar väldigt mycket på menyn och de tittar väldigt mycket på sökfunktionen. Och sen väljer de antingen att klicka i menyn eller skriva någonting i sökfunktionen. Man kommer inte till en sån här sida för att stanna på den första sidan. Utan har man hamnat där så vill man någonstans. Så vi hjälper väl helt enkelt folk att fatta beslut vart de ska ta sig vidare snabbare på det här sättet. Och då är det här ett exempel och det är då en designprocess som har lett fram till just det här. En annan designer eller en annan grupp människor som hade gjort samma resa hade kommit kanske fram med någon annan design som hade kunnat fungera lika bra, möjligen. Eller så har vi råkat hitta det perfekta gränssnittet och det vägrar jag tro att vi har gjort. Men vi har ju haft en medveten process för att se, kan vi minimera de här problemen som personer med kognitiva svårigheter tar upp? De säger väldigt ofta att det blir störande, det finns störande objekt på sidan. Så det var ju absolut förbjudet för Konsumentverket att lägga upp filmer som startar automatiskt på sin sida. Det var inte förbjudet att lägga upp film. Det skulle man kunna tro när man ser det, ni ser ju bara text. Men det är inte vad de här personerna säger. Och flera personer i den grupp jag jobbar med, de säger att film är bra. Om det finns en film så tittar jag gärna på den. Men då vill jag själv bestämma att jag ska se den och när den ska starta och när den ska stanna. Jag vill ha kontroll i sådana fall. Och det är väldigt bra om jag kan ha både en text och en film. Så det finns flera sätt att ta del av samma sak. Och vi kommer tillbaka till om det finns stöd för det i de här WCAG. Nej, vi tittar inte på budskapet i sig i det här läget. Det gör vi i lite andra sammanhang. Det här är ju snarare att komma till budskapet. Kommer jag till filmen om Monica Zeta eller kommer jag till sidan om att betala räkningar? Vi vet fortfarande inte om texten eller vad det nu var på sidan om betala räkningar. Är den svår eller lätt? Det vet vi inte. Utan vi kollar bara vad händer när jag ska orientera mig på en webbsida. Ta mig runt på en webbsida. Och man kan ju se att många tycker att det här digitala är svårt. Man kanske inte läser och skriver så bra. Mycket som finns på webben bygger på att man ska kunna läsa eller på något sätt få text uppläst. Mer och mer bygger också på att man ska kunna skriva själv. Vi ska kommentera nästan allting. Det går inte att göra någonting snart på webben utan att man ska kunna kommentera det. Och sen kommentera kommentaren och så kommentera kommentaren på kommentaren. Så vi håller på eviga kommentarer och så. Så jag ska också producera, få in information. Vi har de här kognitiva svårigheterna som jag pratar om. Och det handlar mycket om att koncentrera sig eller sätta fokus eller komma ihåg. Eller klara av att starta och sluta någonting eller sådär. Man kan ha svårt att se, det har vi pratat flera gånger om. Vi fick ett exempel här när man inte hör, när det behövs teckenspråk. Då kan vi titta också på hur de här reglerna, den här standarden nu som alla pekar på. I de här
kartorna som Hans visar. Finns det stöd för att ställa krav på teckenspråk i den standarden? Vi har människor som kanske har svårt att röra sig, eller röra framförallt styra datorn eller styra de olika enheter som man hanterar. Så det är många människor av olika skäl som tycker att det kan vara svårt att göra saker digitalt. Men det är också många som tycker att det digitala är mycket lättare. Internet löste en massa tillgänglighetsproblem för många av oss. Då heter de här reglerna Web Content Accessibility Guidelines. De har funnits sedan 1999, fanns den första versionen. Alltså ganska tidigt när internet kom och när folk började förstå att det här kommer att bli viktigt. Vi kommer nog att hålla på med internet ett tag. Alla trodde inte det, men många såg att det var så. Då växte behovet att standardisera. Vi måste ha regler. Risken är att vi gör ungefär som den fysiska världen. Att vi gör massa misstag för att vi inte vet. Vi vet inte. Vi gjorde misstag och så håller vi på och förtvivlat försöker rätta till dem. Och så säger PO, ja, men det är inte konstigt att en spiraltrappa från 1237 är otillgänglig. Man tänkte inte så då. Och då försökte människor ganska snabbt se. Ska vi upprepa de här misstagen vi gjorde i den fysiska miljön eller ska vi snabbt försöka standardisera? Ja, man gjorde en standard ganska snabbt som var så där halvbra kan man väl säga. Men det fanns i alla fall en standard. Den hette 1.0 då och nu heter den 2.0. Och så blev den också en sån här ISO. Alltså den kommer in i det traditionella standardiseringssystemet. För så var den inte från början. Det var mer en frivillig standard eller en de facto standard eller sådär. Och hur ser den där ut då? Jo, den har fyra principer. Ni kan börja där. Man pratar om att saker ska vara möjliga att uppfatta. Och då kan man säga att det handlar mycket om att komma åt information. Att komma till informationen. Och där har vi ganska mycket av hur man tekniskt bygger saker. Alltså det tekniska krav där finns det. Det är möjligt att uppfatta. Med min, vad det nu är för apparat som jag använder, så ska jag kunna komma åt det här och uppfatta att det finns ett innehåll. Så ska jag kunna hantera det. Det ligger saker som hur navigerar jag? Hur gör jag för att då komma runt i det här innehållet? Finns det, vad hade ni, 6 miljoner objekt? Så får vi ett problem med att hitta just det objekt jag vill ha. Alltså jag måste kunna söka eller jag måste kunna filtrera eller klicka. Jag måste kunna hantera det här innehållet på något sätt då. Och så pratar man om robust. Det handlar om att helst ska det här fungera med olika apparater och när vi byter apparater och när vi kommer på nya sätt att bygga teknik så ska det ändå helst fungera. Så det ska vara lite framtidssäkert och lite bakåtsäkert så om folk har gamla grejer och sådär. Och så ska det vara begripligt. Vi ska förstå det här innehållet. Vi ska förstå vad som sägs i en text eller i en film. Eller det teckenspråk man talar, det ska gå att begripa, pratar man om. Och det låter ju bra, men den delen av de här reglerna är ganska, ganska svagt utvecklade just nu. Ja, det räcker inte med principer. Man har ett gäng riktlinjer och inom riktlinjerna så har man det man kallar framgångskriterier. Och så finns det tre nivåer bara för att göra livet ännu mer komplicerat för den som vill följa det här. Och då såg ni på... Ni såg på bilderna som flera personer här har visat bilder där det står WCAG 2.0 nivå AA. Så det är mellannivån i de här reglerna. Och då kan man säga A är de mest grundläggande tillgänglighetsgrejerna. Och AA är viktiga saker och men kanske inte grundläggande. Och det som ligger på nivå 3, det skulle man kunna säga det är bra att ha. Eller det är i alla fall ingenting som man nu i lagstiftning och sånt säger att det måste ni ha. Här har vi en svaghet med att göra guidelines till lagstiftning. Det är att plötsligt säger någon, det här är en guideline för hur man bygger tillgängliga webbsidor. Och då har man jobbat med tre nivåer för att försöka hitta något sätt att praktiskt hantera det här. Sen kommer en lagstiftande församling från sidan och säger, ja men då har vi bestämt att enligt lagens sätt att se på det här så blir man tillgänglig om man uppfyller minst nivå AA. Nu invänder lagens representant här. Jag ignorerar honom en stund. För jag ska nyansera det lite. Men det är en minimi,
nivå. Det finns olika lagstiftningar här då. Det kan vi säga då. Hittills har ingen blivit fälld för brott mot språklagen. Ja, och då skärper vi diskriminering. Och då kommer ju domstolarna naturligtvis att titta på. Jag påstår mig ha blivit diskriminerad. Och så tittar domstolarna på, ja men okej, vad borde den här ha gjort då för att inte diskriminera? Och risken med att alla regelverk och alla pekar på nivå AA, det är ju att om jag uppfyller den nivån så diskriminerar jag ingen. Det är ju egentligen vad vi säger om vi lägger ribban där. Det är en minimilagstiftning, säger man, för att försöka komma undan lite grann här då. Och då får man i alla fall svårare att hävda att man har blivit diskriminerad om kravet ligger på trippel A-nivån. Och där har vi kravet på att man ska ha teckenspråkiga versioner till videofilmer. Det ligger på trippel A. Så med stor sannolikhet så kommer ingen att ställa det kravet i upphandlingar. Det har ni ju redan hört här idag. Vi tänker lägga oss på nivå AA. Och just kring video och kring film så har vi en ganska stor konflikt inbyggd i det här regelverket. Och det är ju att många människor som jag träffar, de säger så fort det finns en film så ökar tillgängligheten. För först fanns det bara text. Och text har jag svårt att hantera, säger många. Så bara det faktum att någon lägger upp en film som handlar om samma sak som texten, så ökar tillgängligheten. Jag kan välja mellan två saker. Om någon också lägger upp en teckenspråkig version av det materialet, så ökar ju alternativen ytterligare och så vidare och så vidare. Jag adderar till saker så ökar jag tillgängligheten. Men om man går in lite här och lägger upp en film som inte är textad, så bryter man mot de här regelverken. Och det har att göra med att VCAG sätter text över allt annat sorts innehåll. Så det är text som är grunden. Det är text som hela tiden är det primära sättet att förmedla information. Och allt annat är liksom varianter eller komplement till text. Och då ska alla objekt, allting ska vara försedd med text. Vi ska förse bilder med text, vi ska förse filmer med textremsor och vi ska hålla på med text överallt. Och det är jättebra för människor som är beroende av tillgänglighet via text. Det vill säga framförallt människor som kanske behöver text för att omvandla det till tal eller till punktskrift. Så är det naturligtvis jätteviktigt att allting finns som text. Men om inte det är mitt problem så ökar ju tillgängligheten bara att någon lägger dit en bild eller en film. Oavsett om den är textad eller inte. Den typen av konflikt tar VCAG inte riktigt ställning i. Den har tagit klar ställning till att text är det som är viktigast. Och då är det väldigt viktigt kanske att välja vilka ska vi utsätta för det här då? Vad är det för fall som ska driva fram den här praxisen då? Hur ska vi få en domstol att ta ställning till frågan om teckenspråk till exempel? Vad är det man ska driva fram för att få veta om diskrimineringslagen skyddar personer som vill ha information på teckenspråk eller om den inte gör det? Det har vi ingen aning om just nu. Vi har regelverk och regelverken säger vissa saker. Och man pekar på den här nivå AA som då inte har med skydd för teckenspråk där. Så ser det ut. Den här säger också väldigt underliga saker om överhuvudtaget att begripa innehållet. Det kan ju vara så att jag kommer till en sida, det finns text där. Men förstår jag den texten då? Och då kommer det här underliga sättet att försöka redogöra för. Den bör vara så enkel så att människor som ungefär går på högstadiet kan läsa och förstå texten. Annars ska ni göra en text till, säger VCAG. Ni ska inte förenkla den text ni har, utan ni ska göra en text till som är enklare. Det där kommer ju ingen att orka göra, att göra två versioner av texter, en enkel och svår. Vi har försökt det med lättläst ganska länge. Och då blir det ett mycket, mycket begränsat urval text som man producerar på det sättet. Och sen gör man ingenting. Men skulle vi säga att skulle vi titta på myndighetstexter så ligger nästan alla dem på alla sidor över det här kravet. De har en svårighetsgrad som är över vad läsförmågan är på högstadienivå. Så det skulle i sådana fall betyda att man skulle dubblera all text på nästan alla offentliga webbplatser. Och det kommer vi nog inte att göra. Det tror jag inte. Så här handlar det kanske om att flytta en del sådana där som ligger på AAA ner till AA. Det skulle ju vara ett sätt att få med skyddet för teckenspråk till exempel. Vi har en standard.
den finns och den kan förändras. Så sättet att stärka skyddet för en viss fråga kan vara att gå in i standardiseringsprocesser och börja driva att okej, den där ligger fel idag, skulle man kunna hävda då. Vi borde få in den på nivå AA, för då pekar alla regler och all lagstiftning pekar ju på nivå AA. Så strategin måste vara att ladda nivå AA med mer och viktiga saker, snarare kanske än att skjuta sönder det här systemet som börjar komma upp nu. Och det kan man ju driva, och det gör att man ju kanske behöver engagera sig i standardiseringsprocesser för att få ett bättre stöd. Kanske även frågor om begriplighet och sånt hamnar där så småningom. Ja, sätten. Det finns många sätt att jobba med teknik, så det finns idag 350 beskrivna sätt att åstadkomma det här. Så en ganska komplex historia. Det finns en annan kritik också. Vi har pratat om de två första på den här bilden. Att det, har man psykiska funktionsnedsättningar, så säger VSAG ingenting om det. Det finns ingenting om det egentligen. Men det finns lite grann om kognitiva svårigheter. Det finns lite. Och det pågår ett arbete att så småningom kanske föra in den typen av krav. Att om vi lär oss mer om vad är det för typ av krav vi ska ha in där då. Ja, det finns krav på att innehåll inte ska blinka eller röra sig. Det finns redan där. Så det som Frida hade problem med, det finns det stöd för att arbeta med i nuvarande version. Men det finns också en kritik att det här funkar ju bäst i rika delar av världen eller hos rika människor. Därför att den här standarden, den förutsätter att jag har tillgång till hjälpmedel. Standarden i sig, eller det gränssnitt som produceras med hjälp av standarden, är beroende av att människor har hjälpmedel. Och hjälpmedel kan vara ganska dyra. I alla fall om jag måste köpa hjälpmedlen vid sidan om. Vad kostar det? $8,000. $700. Ja. Så då kan man ju se om hjälpmedlen finns liksom inbyggda direkt i operativsystemet. Så kostar de i alla fall inte mer än vad en vanlig konsumentprodukt kostar. Men om det inte är så är jag beroende av att kunna köpa ganska dyra hjälpmedel för att standarden ska ge sin fulla effekt. Jag behöver ha mycket pengar eller jag måste bo i ett land där det finns ett försörjningssystem för hjälpmedel. Då funkar standarden. Den funkar inte om jag är fattig och inte har råd att köpa hjälpmedel. Om vi inte bygger in de här funktionerna då. Jag tänkte bara visa hur vi ligger till. Externa webbplatser, om vi tittar på sådana, där vi hittar, de ligger faktiskt inte på den här AA-nivån, men de ligger ganska nära, kan man säga. De nya, när någon gör en ny extern webbplats så klarar den sig ganska bra enligt den nivån. Och då kan ni själva bedöma om ni tycker att de nya, och jag tittar mycket på offentliga webbplatser då, tycker ni att de är lätta att använda, ja då ligger vi ganska nära den där AA-nivån. Tittar jag på ett intranät, så ligger det under. Tittar jag på samma verksamhetserkänst så sjunker det ganska betydligt. Så fort jag ska göra något. Jag ska ansöka. Är det någon som bor i Nacka? Det finns en förskräcklig. När man ställer sitt barn. Ja, men folk reser. Det finns en förskräcklig erkänst där. När man vill ställa sitt barn i kö. För en plats inom barnomsorgen. Det går inte att begripa. Det meddelande man får när man har kommit igenom den processen är så obegripligt. Så man vet inte om barnet liksom har dött. Eller om verksamheten har dött. Eller om man är borttagen från kön. Eller om man faktiskt står i kön. Det går faktiskt inte att förstå vad som har hänt nu. Har jag ställt mitt barn i kön? Eller har det hänt något fruktansvärt? För det är ett så obegripligt felmeddelande. Så det sjunker. Nivån sjunker direkt. Man ska göra någonting. Så fort någon bygger någonting. Här kan du, och det är det. Vi ska gå från webb till tjänster, sa du, en av de här, den brittiska regeringen. Ja, så fort vi gör det så sjunker tillgängligheten ordentligt. Så fort vi vill att medborgarna ska göra något så sjunker det. När vi tittar på specialsajter, samma verksamhet kanske bygger någon liten sån specialare. Man har ett projekt som tar fram en webbplats. Då tappar man ytterligare tillgänglighetskrav. Nästan jämt. Eller man har något projekt som pågår i 3-4 år som ska visa något häftigt. De är ungefär lika. Och går vi in i verksamheten och tittar på de interna systemen så är de bedrövliga. Så ser det ut ungefär. Så vi ligger ganska långt från den här ribban som man nu sätter upp i samhället. Och snart får vi inte upphandla något som inte ligger på den här prickade gröna linjen. Det är ju vad de nya reglerna säger.
Så vi måste upp där, och inom vissa sektorer eller vissa branscher så blir det där en ganska brutalt uppvaknande om man ska följa dem. Och om man verkligen kommer att lyda de här reglerna. Det kommer att betyda att myndigheter kommer inte att ha några ekonomisystem. Inte Certec heller, för det finns inga tillgängliga ekonomisystem. Det finns inga system som uppfyller de här kraven, inte ens i närheten. Och då kommer man ju förmodligen inte att avstå från ekonomisystem. Troligen inte. Papper och penna, kanske. Det kommer att bli stora bekymmer att inom vissa sektorer. Det som kanske ligger närmare en del av er är men bibliotekssystem. Har vi heller aldrig hittat ett system som ligger nära, eller ligger här på AA-nivån. De ligger inte där, de ligger på e-tjänstnivå ungefär. Eller skolportaler, där våra barn och där man som förälder tvingas agera också. De är också ganska långt ifrån den här nivån. Så nu självklart, det här har ni förstått. Det är liksom tre grejer som hänger ihop. Det kommer en standard för upphandling. Det kommer direktiv som säger nu måste ni göra det här, och så har vi diskrimineringslagen. Det där kan ju slå igen som en snygg fälla för den som inte sköter det här då. Men det finns en svag faktor i det här som när vi tittar på det här, så vad är det som gör att det här ändå inte kommer att fungera? Och det vi kallar det för leveranskontroller. Det är ett tråkigt ord. Men när man köper eller upphandlar någonting så kommer man att ställa krav på tillgänglighet. Det kommer alla att lägga in. Och det ser vi redan idag. Om jag tittar på när någon har köpt en e-tjänst så står det i upphandlingsunderlaget att man ska följa. Det brukar stå. Men det är ju ingen som kontrollerar det när man får leveransen. Och det händer ingenting om jag levererar ett ekonomisystem som bryter mot det här då. Kanske kan den här diskrimineringslagen få fart på den här utvecklingen. Men vi har ju just nu ett ganska stort problem att leverantörerna kan leverera otillgängliga saker utan att, om ni nu hör till de som köper saker som borde vara tillgängliga, så är ni inte tillräckligt hårda när ni får en leverans som inte håller kraven. Och där kommer svagheten att finnas även i framtiden. Om man inte hittar något sätt att också bättre följa upp. Får vi den här kvaliteten på de här, vad det nu är vi köper. Här finns det leverantörer som har förstått att det här skapar affärsmöjligheter. Vi jobbar med några sådana nu. Som tycker att det här är en så stor potential. Så vi får inte ens berätta vilka de är. Eller i vilket område de är verksamma. Men de inser att om de är ensam på marknaden med en produkt som uppfyller den här nya europeiska standarden för upphandling. Så tar man ju hela den europeiska marknaden med storm. Så fort någon upphandlar en sån. Så finns det en kort stund bara en leverantör som lever upp till det. Så här finns nu ganska kraftfulla liksom verktyg. För oss som har jobbat med tillgängligt länge så vädrar vi ju så här en ny gyllene tid. Här finns verktygen som vi kanske länge har saknat att faktiskt få saker att hända. Men det bygger också på att man då, om man tycker att det ändå inte fungerar, så måste man in i de här systemen. Man måste från sina olika organisationer gå in i standardiseringsprocesser och driva sina krav. För standarden kommer att vara väldigt viktig. Finns det inte där vi tycker är viktiga krav i standarden, då måste vi gå in där. Och det håller jag på med i ett projekt där människor har kognitiva och även psykiska funktionsnedsättningar. Vi är inne nu i en standardiseringsprocess och jobbar med personer som har utvecklingsstörning, som har ADHD, som har autism, som har flera av de här diagnoser där de här nedsättningarna och problemen och svårigheterna finns. Och då upptäcker vi också att standardiseringsprocessen är i sig inte tillgänglig. Den är väldigt svår att delta i om man har den typen av svårigheter. Den är svår att delta i för nästan alla människor, ska jag säga. Det är en väldigt konstig process. Men den är oerhört viktig. Så där håller vi på och jobbar och försöker hitta metoder för att man ska kunna påverka i standarder. Och det är också ett sätt att få fram vad ska vi ställa för krav. Vilka krav ska vi ställa i de här processerna. Håller på med ett annat projekt där man kan säga att tillgänglighet växer ihop med våra kroppar. Det här är en dator. Det här är också en dator. Det är en penna som, om jag hade varit elak hade jag spelat in vad ni frågar mig nu eller vad jag säger. Den kan spela in allting och så kan jag skriva. Och sen har jag en dator till här. Så jag är försedd med tre datorer. Det här är den utrustning som hemlösa personer i ett projekt som jag driver i Stockholm får. För att bättre komma ihåg saker som är viktiga.
Vi har gjort en kartläggning och har vi sett att om du är hemlös och är på väg tillbaka in i samhället så får du väldigt lite stöd av den digitala världen. Det är en analog värld i hög utsträckning. Det är väldigt mycket baserat på fördomar. Ja, men den första är, men de säljer väl det här. Så fort du ger dem det så säljer de. Jag har 12 personer i projektet. Ingen har sålt några grejer ändå. Så det tror jag inte. Men vad händer om man är på väg tillbaka från hemlöshet? Jo, man blir kallad till det värsta exemplet i mitt projekt. En kille som, om det fortsätter som det ser ut nu, då kommer han att gå på över 200 möten det kommande året. Samhället har organiserat en massa stödfunktioner runt honom. Och så är det runt alla människor som har psykiska svårigheter eller svåra kognitiva problem. Eller hemlöshet eller missbruk eller vad det är för någonting. Vi har en jätteapparat av människor som ska stötta dem. Och alla de vill träffa mig. Och alla de skickar kallelser på brev. Det är ganska dumt till någon som är hemlös. Eller? Men så måste vi göra, säger lagen. Vi måste kalla på brev. Och alla jag har träffat, även innan jag gav dem såna här grejer, då har de en telefon. Alla har en telefon. Men de har gamla, dåliga telefoner som inte duger till att jobba med möteskallelser och sånt där. För det är det vi använder den här till. Vi ser till att möteskallelser kommer in här. Vi ser till att den här skakar så mycket så att jag vaknar och kanske kommer iväg på möten. Den här kan vibrera väldigt mycket. Och sen kan den säga vad jag ska göra. Så ta dina mediciner, står det snart, eller något sånt där. Och när jag är på möten så använder jag pennan för att spela in. Vad pratar vi om? Tänk er själva, gå på 200 möten på ett år utan något slags minnesstöd. Och så säger ibland är det så här, man har tre kontakter inom samma socialtjänst. Då träffar jag den första. Och då pratar de och så kommer vi överens om något. Så träffar jag den andra kanske nästa timme. Då frågar den, vad sa ni på förra mötet? Ja, då ska jag komma ihåg det och upprepa, vad har vi sagt? Och det blir som viskningsleken ungefär då. Sen ska jag komma tillbaka till min kontaktperson och berätta vad har vi pratat, vad har de pratat om idag? Och så ska det in i journalen. Då kan vi se att när vi börjar spela in mötena så gör man oerhört mycket mer korrekta journalanteckningar eller stödanteckningar för. Kanske bara en fjärdedel av all information kom fram innan vi började jobba på det här viset då. Så man går på 200 möten men tappar väldigt mycket information ändå. Och då måste man ta några möten till. Så vi håller på med den typen av projekt. Vi också kartlägger krav på digital tillgänglighet på det sättet då. Så det ska också in i de här. Det här ska också bli AA så småningom i de här reglerna. För det finns inget stöd för det här alls egentligen att vi ska kunna kombinera grejer och det är kombinationen som skapar ökad tillgänglighet. Jag tror att jag ska stanna där. Tack ska ni ha för att ni lyssnade på mig.